Ja, god eftermiddag. Om det är någon som vill att jag ska använda högtalaren och den där mikrofonen, så säg till. Det är inget fel att säga till om det, om ni tycker att det hörs tydligare. Annars så låter jag bli det. Och ni som sitter längst bak får i uppgift att säga till om jag börjar prata lägre så att ni inte hör mig längre. Okej? Okay? Hela längre, längst bak raden där. Det vi ska göra idag, det finns ju en planering av vad jag hade tänkt säga på Blackboard. Det som ingår är att vi ska ha pseudokod för merge sort, och så ska vi titta på quick sort. De två sakerna är kanske de viktigaste idag. Jag ska flytta om saker lite grann. Jag ska börja med att titta på hur olika funktioner växer. Och det kommer ni ihåg att vi har tittat lite på, att om det här är storleken på problemet, alltså antalet tal man ska sortera eller vad det nu är för någonting. Och det här är tiden som en funktion av det. Så en del, om man har linjär tid så ökar det lite lagom så här. Om man har konstant tid, då är det förstås samma hela tiden oavsett hur många tal man ska sortera. Det hade ju varit en bra sorteringsalgoritm. Och sen har vi en del som en kvadratisk funktion som sticker upp så här. Och ni kanske kommer ihåg fakultetsfunktionen som ökar något enormt. Här är kvadratisk, här är den där, och den där kallar jag för ett då, som konstant tid. Och vi ska titta lite på olika sådana funktioner. Det finns ett trevligt program som heter Gnuplot, som man kan använda för att rita funktioner. Till exempel om jag skriver plot x upphöjt till 2 med Python syntax för upphöjt till med 2 stjärnor på det här viset. Så ritar den upp det så där. Och man kan göra den större på det viset. Eller lämpliga storlekar så här. Nu så har vi från minus 10 till plus 10. Och när vi jobbar med storlekar på problem, så börjar de kanske inte på negativa tal. Man skulle få, det skulle bli så konstigt. Så att man brukar börja på 0 eller kanske 1. Så vi kan sätta om skalan här på x-axeln. Jag skriver set x range. (100). Och sen kan jag göra plot x2 igen. Ja, om vi gör den lite större igen då, så ser ni att i alla fall om ni har bra ögon så ser ni den där lila linjen där. Det här är ju då x kvadrat. Ja, 0 blir 0. 10 blir 100. Och 100 här blir 10 000 kan man se på y-axeln där. Och vi kan ändra lite här i Gnuplot. Och jag ska säga att Gnuplot är ett väldigt bra program. Det finns för Windows, det finns för Mac också. Jag ska inte lova att det funkar med de nya Apples egna processorer, men jag tror att det gör det. Jag ska döpa om x-axeln till m här då. Och så kan man sätta en label och en label till. Och en titel här som är körtid. Och låt mig sätta en lite tjockare linje här. Så när jag nu gör plott en kvadrat, så tar jag bort den här gamla. Så här då, så syns det kanske lite tydligare om man sitter långt bak. Och sen på filmen också. Och låt oss då titta på hur en kvadrat växer. Jag ska börja med att plotta en konstant tid. Jag säger 17 här då. Vi tänker oss att det tar alltid 17 sekunder att göra det här. Eller 17 millisekunder eller vad det nu är man mäter. Och vi bryr oss inte om det är 17 eller 25 eller 1. Vi brukar ju säga 1 hela tiden. Sen när vi tittar på tidskomplexitet. Och om vi plottar 17 och även den linjära tiden n, så kan vi se bägge två här. Och vi ser att ja, tiden ökar linjärt. Inget konstigt med det. 10 gånger mer tal att jobba med tar 10 gånger så lång tid. Och vi kan även se
i samma bild här en kvadrat. Och då får vi den där som sticker upp så där. Och då är min fråga, vart tog den linjära tiden och den konstanta tiden vägen? Försvann de eller vad hände? Nej, de är här nere. Man ser liksom här den här gröna linjen. Och här kan man se lite av den lila eller vad det var för färg på den. Det vill säga en kvadrat, om vi har kvadratisk tid, den växer så fort att jämförelsevis med den så är linjär tid och även konstant tid, de bara försvinner. Så vi ser ju att vi vill helst undvika att ha kvadratisk tid. Och vi kan lägga på kubisk tid, alltså en upphöjt till tre. Då får vi den här lite orangea kurvan. Och samma fråga där kan man ju fråga då, var tog de andra vägen? Den kvadratiska som växte så snabbt förut, var är den nu? Ja, den är ju här nere. Märks knappt alls. Så har man kubisk tid på någonting, en upphöjt till tre, så är det ännu sämre. Och tittar man på y-axeln och har bra ögon här så ser man att här går den upp till en miljon. När vi tog bort N3 här så går den bara till 10 000. Så att det blir olika skalor, programmet anpassar sig efter. Men N3 igen, och ni ser att ja, det var inget bra att ha det. En annan sak som man kan titta på, det där med konstanta faktorer. Att lägga på en konstant. Låt oss säga att vi tar våran N3 här. Jag visar bara den här då. Så, ja, då försvann ju de där som syntes lite grann ner i kanten här. Om jag lägger på en faktor 173 gånger N3. Ja. Den justerade lite grann när den skalade om axlarna här, men kurvan ser ju precis likadan ut. Så att lägger vi på en faktor så spelar det egentligen ingen roll för hur tiden växer. Och samma sak, förutom att vi ignorerar konstanter framför termerna då, så ignorerar vi de mindre termerna. Så har jag en N2-term och en N-term och en konstantterm, så struntar vi dem. Så lägger jag på, låt oss säga, 419 gånger n kvadrat plus låt oss säga 39 gånger n plus en konstant term på 1000. Och så ritar vi upp den. Ja, den ser också nästan exakt likadan ut. Det blev lite omskalning här. Och går man in och zoomar här så kan man ju förstås se att vid tiden 0 här så kommer det att vara en del konstanter där. Men ni ser att vi behöver inte bry oss om någonting annat än den dominerande termen. Har vi en N3-term, en upphöjt till 3, ja, då är en kvadrat och en, de bara struntar vi. För kurvan ser likadan ut. I alla fall när det börjar bli lite större tal. Vi kan ju göra så här att om jag skalar om x-axeln här. Jag sätter den från 1 till inte 100 utan 10. Nej, det där var helt fel. Så. Och så gör vi samma sak. Ja, möjligen kan man se att det börjar se lite annorlunda ut jämfört med bara den där. Det vart en liten annorlunda skillnad. Men även med små, så små tal som 10 så ser det ganska likt ut. Så. Vi ska titta mer matematiskt på det här, men det här troliggör väl i alla fall och får det att verka vettigt att vi struntar i allting utom den dominerande termen här. Okej? Bra. Låt mig sätta tillbaka den till 100. Och så ska vi titta lite på logaritmer här också. Här har vi den här konstanten 17 och den linjära tiden. Och så lägger jag på log n. Ni kommer ihåg logaritmer. Hur många gånger måste vi vika ett papper för att komma till månen? Hur många gånger måste vi dela avståndet till månen i två för att komma ner till en millimeter?
Jag lägger till loggen här och ni ser att loggen, ja, den ökar. Men ökar väldigt långsamt, även jämfört med linjär tid. Och vi har även pratat om n-loggen. Ni kommer ihåg merge sort som vi ska titta lite mer på igen då. Att den är inte kvadratisk utan den växer med n gånger logaritmen av n. Och det inser man ju kanske att n gånger log n, ja den måste ju växa fortare än linjärt men långsammare än kvadrat. Så n gånger log av n. Och jag lägger på den här, n gånger log n. Och ni ser att vilken är n gånger log n? Ja, den gröna är fortfarande linjär tid. N gånger log n är den här orangea då. Och vi kan ju lägga på kvadraten också, samma som jag har ritat här. Fel, där ska jag trycka. Kvadraten och, ja, den sticker iväg. Och det här är ju då insertion sort, kvadratisk tid. Och det här är merge sort. Och det ser man ju då att den kvadratiska tiden sticker iväg upp. Så vi kan räkna med att merge sort, när det börjar bli lite större mängder tal, ja, då kommer merge sort att vara mycket snabbare. Låt oss prata om det här med saker som växer exponentiellt. Det är sånt där som man hör, det blir väldigt populärt att säga grows exponentially, växer exponentiellt. Alla möjliga saker säger de växer exponentiellt, men ofta de som säger det har inte riktigt koll på vad det betyder för någonting. Utan de menar att det växer väldigt mycket. Och de skulle kunna peka på en sån här kurva som den här kvadratiska kurvan här och säga att den växer exponentiellt. Det går, växer fortare och fortare ju längre bort man kommer här. Men bara det gör ju inte att det är exponentiellt. För vad är exponent för något? Ja. Om vi har en konstant k. Om vi säger att tiden att göra något är lika med en upphöjt till k. Till exempel 2. Eller för den delen 10 eller vad som helst. Bara det är en konstant här. Det är ju inte exponentiellt. Inte exponentiell tillväxt. Utan vad exponentiell är att vi ska ha en konstant k. Och så tar vi den upphöjd till n. Så att om k är låt oss säga 2 och så har jag tiden för 10 stycken, ja då är det 2 gånger 2 gånger 2, 10 gånger. Blir det 11 så blir det gånger 2 igen. Och överhuvudtaget, exponentiell tillväxt betyder att på en viss tid så fördubblas det. Och låt mig lägga på en exponentiell grej här. Vi tar våran gamla som vi hade förut. X upphöjt till 3. Trodde jag då, den ska ju heta n upphöjt till 3. Och sen lägger jag på då en exponentiell variant. 3 upphöjt till n. Och så ser vi vilken som växer fortast. Ja, nu blev den där effekten igen att vår ena kurva här försvann ner i x-axeln. Den syns inte ens. Medan den nya gröna här, 3 upphöjt till n, ja, den sticker upp väldigt fort här. Så om vi tar till exempel 2 upphöjt till n som är exempel på en exponentiell funktion. För varje nytt tal, varje tal ett steg som jag ökar här så fördubblar jag tiden. Det är ju det 2 upphöjt till n betyder. Ja, den växer snabbare, till och med mycket snabbare än
en kvadrat. Däremot växer den inte riktigt lika snabbt som fakultetsfunktionen. Jag kan ju lägga på den här också. Och nu ska jag inte använda fakultet utan använda gammafunktionen som egentligen är samma sak som fakultet fast definierad även för icke-hela tal. Så lägger jag på gamma av x och så kallar jag den för x, det var fel, n ska den heta. Och blå här. Nu försvann den exponentiella funktionen också. Låt mig minska ner lite på min skala här. Jag säger... Oj, fel. Så, och så kör vi samma sak igen. Nu har jag alltså bara gått till 10 här. N är lika med 10 på x-axeln. Och där har vi nu här nere. N upphöjt till 3. Ja, det är den här. Den polynomisk, inte exponentiell. Sen kommer den exponentiella, 3 upphöjt till n. Och sen kommer gammafunktionen som då är fakultet. Så att ni kommer ihåg handelsresande problemet. Det blir väldigt fort universums ålder när man ska använda fakultetsfunktionen för att mäta tider. Okej. Okay. Det kanske ger då lite känsla för hur fort saker växer. Och just fakultetsfunktionen vill man ju väldigt gärna undvika då. Det blir väldigt fort väldigt mycket. Det såg vi redan första gången. Med handelsresande problemet. Okej. Bra. Ska vi då gå tillbaka till de här sorteringsalgoritmerna? Och tittar vi då på våran gamla insertion sort. Så kommer ni ihåg hur den funkade. Låt mig rita lite på tavlan här. Insertion sort. Vi hade ju en array med ett antal tal här. Och vi kallar den antalet tal vi ska sortera n. Och ni kommer ihåg att vad vi gjorde var att vi jobbade oss fram här och sorterade längre och längre bit. Så vi hade en bit här som vi kan kalla sorting. Och för varje nytt element här då så kallade vi den för migrant. För den ska migrera till rätt plats här. Där till exempel ska den migrera till. Och om vi tittar på tiden här. Ja, man kan, och det gör de i boken väldigt noggrant, använda den här random access machine-modellen för att i detalj räkna ut exakt hur lång tid det tar. Men det går att tänka lite enklare här. Vi tänker oss att det är en stycken tal, eller hur? Det är ju Niklas stycken tal som ska sorteras in. Så vart och ett av talen ska migrera till rätt plats. Hur långt ska den migrera? Det vill säga, hur många platser måste vi flytta den? Hur många jämförelser med andra tal måste vi göra? Och hur många platsbyten måste vi göra? Ja. I början så är sorted lika med 1. Och sen på slutet så kommer sorted att vara lika med hela arrayen. Men i genomsnitt så kommer det vara 1/2 stycken tal i den här sorterade delen. Eller hur? Och hur många av dem måste vi gå förbi med migranten? Ja, om vi tänker oss att det är slumpmässigt sorterat så för det mesta, ibland så behöver man gå hela vägen hit, ibland så är det rätt redan från början. Men i genomsnitt så kanske hälften. Om de är slumpmässigt sorterade talen så borde man i genomsnitt gå hälften här, så att halva sträckan här. Så det där är hur många operationer, om vi inte definierar allt för noga vad en operation är. Och det här blir ju 1^4. Och om vi då översätter till
komplexitetsnotation så struntar vi den där en fjärdedel som en konstant och säger kvadratisk tid. Och när vi tittade på merge sort. Ja, då var det ju fortfarande samma en stycken tal vi ska sortera. Men vad var det vi gjorde i merge sort? Jo, vi delade arrayen på mitten. Så här. Och så höll vi på och delade tills vi är nere på ett enda tal. Dela den på mitten, dela den på mitten. Och när man är nere på ett enda tal i en sån här delarray, ja, då är det ju redan sorterat, då behöver vi inte göra något mer. Och sen då så mergear man ihop dem, så att vi tar de här och mergear ihop. Vi tar dem och mergear ihop. Och sen till slut så mergear vi ihop. Det vill säga vi tar den här, om det här var 7 och 8 och det här var 3 och 9 kan vi säga. Ja, då tar man den och den, då var det 3:an som var minst. Sen då 7:an är minst. Sen så står vi där, ja, då är 8 och så är det 9. Så att eftersom de här är sorterade i ordning, för att det har vi gjort tidigare, så blir det förhållandevis lätt att mergea ihop dem. Och till slut så har vi mergeat ihop. Och hur många steg var det vi behövde göra? Hur många delningar? Antal delningar. Hur många var det? Om vi har en som är Niklas styckental här. Ja, det var ju det här med hur många gånger måste vi dela avståndet till månen. Om det råkar vara, hur var det, månen? 400. Hur långt var det till månen? Sa vi inte det? Det var någonting med 48 miljarder millimeter eller något sånt. Ja, så säg att N är 384,4 miljarder, om det vi mäter avståndet till månen i millimeter. Ja, hur många delningar var det vi behövde göra? Hur många gånger måste man dela 384 miljarder på mitten för att komma ner till 1? 38, någonting. Så att det är ju 2 logaritmen av N. Och det var 38,48 kom vi fram till. Och att det råkar vara samma siffror här, 384 och där, det är en ren slump. Det är inte alls, det har inget med vartannat att göra. Ja. Och sen när vi slår ihop alltihopa, ja, då blir det ju samma sak igen. Hur många gånger måste vi slå ihop här för att komma tillbaka till hela rejen? Ja, även här så har vi 2 logaritmen av en, som är samma sak. Och då kan man ju tro att sorterings, eller tiden för merge sort, blir 2 gånger 2 logaritmen av n. Men då har vi glömt att vi ska inte bara göra det här. Varje gång så måste vi ju ta varje tal här och kopiera till en av de här. Så vi måste gå igenom alla Niklas-styckentalen i varje steg här. Så att det blir 2 logaritmen av n. Gånger 2 då, för vi både plockar isär och bygger ihop. Gånger 1 då, för varje tal. Och som vanligt, ignorera konstanter, 2:an där. Och även den där 2:an ignorerar vi. Det vill säga att vi får tidskomplexiteten n log n. N gånger log n. Och det såg ni att den växer på ett okej sätt.
Det vi ska göra nu då, det är att titta på pseudokoden för det här. Och som jag nämnde förut så, den är lite komplicerad. Det blir ganska lång kod. Men själva principen är ju rätt enkel. Dela i två ända tills man är nere på ett enda element. För då är det färdigsorterat. Och sen bara mergar vi ihop dem. Om jag ritar en array här nu som ska sorteras. Här heter den A. Och 7 platser säger vi. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och låt oss ha lite tal också. 2, 9, 3, 12. 1, 4, 6. Och här till vänster så ska jag nu skriva pseudokoden och sen ska vi se hur det funkar med den här arrayen då. Så att vi börjar med att skriva merge sort. Och den tar 3 argument. Dels arrayen som ska sorteras och sen start som vi kan kalla P, i det här fallet 1, och R som är det sista elementet som ska sorteras, i det här fallet 7. P och R. Och orsaken till att vi kallar dem P och R och inte bara säger att ja, men den börjar ju alltid på 1 och bara anger storleken på array, det är ju att vi ska anropa rekursivt. Sen, lite senare, så kanske vi ska sortera bara den där biten. Eller låt oss säga den biten. Nu kommer det inte bli så, men då får man ju skicka med P är lika med 4 och R är lika med i det här fallet 6. Och sen så ska samma merge sort sortera den lilla biten av arrayen. Det första vi gör är att kolla om har vi kommit ner på att det bara är ett element att sortera. Att om till exempel både P och R är 5, ja, då är det ju bara det där elementet här. Och då är vi ju färdigsorterade. Då behöver vi inte göra någonting. Så jag skriver så här, om P är större än eller lika med R. Det vill säga P har... Antingen så är det samma element, både P och R, eller så har P på något vis passerat förbi R så att det är noll element i arrayen. Och i så fall gör jag return här så att då gör jag inget mer. Men i annat fall så ska jag räkna ut vad mitten är. Den ska jag kalla för Q. Och vad ska Q bli då? Jo, vi ska ta P plus R och så sätter jag parenteser runt här. Och så delar jag det med 2. Och eftersom det kan bli 7,5 eller något sånt då, så trunkerar jag, det vill säga slänger bort decimalerna. Trunk. Ja, det där var klarigt. Så. Och i det här fallet, vad blir Q för något? P plus R delat med 2. Ett plus 7. Vad blir det? 8, precis. Och så delar jag med 2. Vad blir det? 4, precis. Och så kastar jag bort decimalerna. Det var inga. Så att det blir ju 4 då. Så att Q kommer att vara 4 här nu. Och då är det så att från P till Q kallar vi partition 1, plats P till Q, och partition 2, ja, det blir då resten. P plus 1, nej fel, Q plus 1 menar jag. Till
R som var högra varianten. Och boken gillar det här med P, Q, R och X och Y och I och J. Man kan kalla P för first och R för last och Q för middle också om man vill. Okej, okay, då vet vi. Då ska vi sortera varje partition för sig och sen mergea ihop dem. Och istället för att nu skriva en massa krånglig kod som sorterar så har vi en funktion som sorterar. Merge sort. Så vi anropar den rekursivt. Jag skriver merge sort av arrayen A från P till Q. Och merge sort igen för andra halvan här. A från Q plus 1 till R. Och då så kommer vårt program att göra det. Och nu kan det ju kännas lite magiskt här att hur kan vi sorterar dem där. Det som kommer att hända är ju att 1, 4, 6 ligger i ordning. 2, 9, nej, de här 9 och 3 kommer att byta plats. 3, 9 och 12. Så att efter att vi har kört merge sort så kommer arrayen att se ut sådär. Och det kan ju kännas magiskt, men det är ju det som rekursion är. Att vi kan anropa funktionen fast den inte är klar än. När vi har rekursion så kan vi använda funktionen själv i funktionen för att göra en del av jobbet. Det som krävs är att det tar slut någonstans. Och tar slut gör det ju när vi har kommit ner på ett enda element. För då är vi redan färdigsorterade på den lilla biten. Okej. Okay. Och när vi har gjort det här då. Ja, då ska vi ju slå ihop de där två. Vi ska slå ihop partition 1 och partition 2. Nej, det har varit för kladdigt. Vi gör om det. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Det vill säga, vi har en funktion merge som gör jobbet åt oss. Merge. Och vad är det jag skickar med till den? Ja, vi har ju dels arrayen A. Det är den vi jobbar i hela tiden. Och sen talar jag om vad partition 1 är och vad partition 2 är. Det vill säga, jag skickar med först P, som är den första, av de som vi sorterar i det här varvet så att säga av rekursion. Jag skickar med Q, som anger var första partitionen tar slut. Och sen R då för att tala om hur stort alltihopa är. Och det är hela merge sort. Men det fattas en grej, eller hur? Merge fattas. Och det är den som blir ganska mycket kod nu. Men låt mig skriva lite pseudokod här. Ännu mera pseudokod. Merge. A, P, Q, R. Det första vi ska göra är att arrayen L blir en kopia av A från P till alltså partition 1 här. Från P till Q. Den kallar jag för L, left. För att man skulle ju gärna vilja flytta runt saker här direkt här och mergea ihop de här. För datat ligger ju i arrayen A. Det är bara det att vi har en del som är sorterad inbördes och en annan del som är sorterad inbördes. Och det blir väldigt krångligt att flytta runt det. För om jag tar till exempel, om jag tittar på första talet i varje partition här. Ja, 2 och 1. Ettan ska ju komma före.
Och jag skulle ju förstås kunna ta den ettan och stoppa in den där. Men då måste jag flytta alla de andra talen här. Och det blir väldigt jobbigt. Det skulle gå att göra det, men då får vi en väldigt jobbig tidskomplexitet. För varje, vi kommer att få en kvadrat gånger log n istället för en log n. Så att vi behöver den här kopian. Och så behöver vi r som är en kopia av a q plus 1 till r. Så nu har vi en kopia av partition 1 som heter L och en kopia av partition 2 som heter R. Left och right helt enkelt. Sen jämför första elementet i L och första elementet i R. Det vill säga, till att börja med så är det ju tvåan och ettan här. Och kopiera det minsta av dem till rejen A. Så i det här fallet blir det ettan som kopieras hit. Och så gör vi det där tills en av partitionerna är slut. Tills en av L och R är slut. Det vill säga, först har jag ettan här, ja klart. Och då är det här som är det första kvarvarande elementet i partition 2. Sen är det tvåan, ja då är det den som ska kopieras. Sen kommer trean här, ja jättebra. Klart, då ska jag jämföra 9 och 4. Ja, då är det ju 4 förstås som är nästa. Sen 6 och 9, ja, då är det ju 6an förstås. Och då har jag kvar 9 och 12. Men då är ju den ena slut då, så att kopiera det minsta elementet tills en av L och R är slut. Och vad är det sista man ska göra då i merge? Jo, oh, det är ju att den andra rejen, den som inte var slut, den som innehåller 9 och 12, kopiera resten då till A. Så kopiera resten av L eller R, vilken det nu var som inte var slut. Och i det här fallet så är det ju L, 9 och 12, 9 och 12. Och då har vi mergeat ihop de här två var för sig sorterade delarna. Så, då ska vi försöka skriva det där med lite mer detaljerad kod. Och jag suddar ut merge-sort här, för den är vi klara med. Så nu är det merge vi jobbar med här. Och jag suddar ut den här också, vi ska göra en lite mer detaljerad version här. Där vi håller reda på vad variabler heter också. Vi kommer ha en variabel i och en variabel j och en variabel k. Och det är det där vi ska göra. Merge. Och fortfarande A, P, Q och R. Och här har vi en bild på arrayen. Och låt mig förresten göra den lite längre så här. A. Och här har vi ännu mera A. Där, här är P. Det här elementet är på plats P. Och det här elementet är på plats, vad var det för något som den sista heter, R. Och varför har jag gjort så här? Jo, det är för att visa att
vi har nu rekursivt anropat den här funktionen. Och vi ska jobba med från P till R. Och så har vi någonstans i mitten som heter Q. Som är då platsen där vi delar den. Så att, vad var det vi sa? Det här var partition 1 och det här var partition 2, eller hur? Och de där sträckade bitarna, de struntar vi. De är redan klara. Vi har ju anropat här och P kan vara 79 och R kan vara 8000, vad som helst. För vi ska bara jobba från P till R nu i den här mergningen. Och det första vi gör är att räkna ut hur långa ska de här vara. Så jag har en för stora L och en för stora R som anger hur många element finns i partition 1, den som vi kallar L, och hur många finns i partition 2. Och NL är ju lika med då Q minus P plus 1. För att om Q är, låt oss säga, 10 och P är lika med 5. Ja, då finns ju 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det är ju 6 element. Så tar jag bara Q minus P, ja, då blir det en för lite. Så jag måste lägga till en. Plats 1, plats 2, plats... Nej, fel. Plats 5, plats 6, plats 7, plats 8, plats 9, plats 10. Det är ju 6 stycken. Och här borta kanske vi har 11, 12, 13 och 14. Nu räknar vi ut en R. Ja, vi tar R minus Q helt enkelt. Och då blir det ju rätt direkt. 14 minus 10 blir 4, så att det stämmer. Det blir längre än 4. NL är lika med 6 och NR är lika med 4. Ja, nu kommer vi att dela upp saker jämnare då, så att det kommer inte bli 6 och 4, det kommer att bli 6 och 5 till exempel. Vi får inte den här snedfördelningen att den ena är 6 och den andra är 4. Så. Och nästa sak är att allokera plats för de här, det här extra utrymmet för att lagra talen. Och innan vi tar rast då, så ska jag säga då att låt L vara, jag skriver ny array från, och av någon anledning så har boken gjort så att de två arrayerna, L och R, de börjar på 0 istället för 1. Jag vet inte varför de har gjort så, men de hade säkert något bra skäl. Så från 0 till NL minus 1 då, eftersom... Så att om det är n eller lika med 6, ja, då kommer de platserna vara numrerade från 0 till 5, som i C och alla andra språk. Medan R är också en ny array från 0 till NR minus 1. Så då har vi plats. Här har vi L med sina 6 platser. 1, 2, 3, 4... 5, 6. Och här har vi R med sina 4 platser. Så. Och innan vi börjar kopiera dit talen så tar vi rast. Ja, låt oss fortsätta de som fortfarande står ut. Jag flyttade ner de här platsnumren här så att man inte ska tro att det är tal som står i rejen, utan det är bara platsnummer 5, 6, 7 och så vidare. Det vi har gjort är att vi har skapat plats för en kopia av vänstra halvan och en för högra halvan. Då ska vi bara kopiera dit alltihopa. Och då är det ju 2 stycken loopar som kopierar dit tal.
ett hål och så vidare hela vägen. Så jag gör en for loop. Låt oss säga för i börjar på 0 för att igen då, de här nya arrayerna numrerade från 0 till nl minus 1. Det är ju samma nl minus 1 som står där. Och vad ska vi göra så många gånger? Jo, vi ska kopiera så att l klammer i får eller blir en kopia av a. Och nu är det inte i då, utan p är den första platsen. Så p plus 0 i första varvet, p plus 1 i andra varvet och så vidare. Så att här skriver jag p plus i. Så, det här är då kopiering till den första arrayen l. Och så gör vi samma sak med den andra som heter r. Så får, vi kan återanvända i om vi vill, får i är lika med 0, 2nr minus 1. Så säger vi att r klammer i tilldelas, vad då för något? Jo, a klammer, och den börjar på q. Plus 1 börjar den på. Så q plus 1 är ju första platsen, och så lägger vi till i då så att vi får rätt element i den högra där. Och jag ser att boken använder j där, men det spelar ingen roll för att det är bara en loopvariabel. Så, nu har vi kopierat. Och det smarta nu är ju att här behöver vi inte bry oss om vad som finns här, för vi har kopior på det. Så att nu kan vi bara lugnt kopiera dit saker, mergea ihop och skriva över allting som står där. Och så sätter vi variabeln i till 0. Så att vi använder i då för att ange nästa element i arrayen L som vi ska kopiera. Och den kunde ju också ha hetat någonting annat än i. Den kunde ha hetat next in L eller något sånt. Och på samma sak så sätter vi j till att vara nästa element i R, så jag sätter även J till 0. Och så behöver vi också ha en variabel som heter K, som anger nästa plats här uppe i originalarrayen A. Och den skulle man kunna tänka sig att man kallade 0 också då, men låt oss kalla den för P, så slipper vi hålla på och plussa ihop på saker. Vi har det riktiga indexet där. Och nu är ju I, J och K rätt riktiga index i alla tre rejerna här. Och då har vi kommit hit i vår extra sävdiga pseudokod. Så, då ska vi göra den här jobbiga delen, skulle man kunna kalla den. Så låt oss göra det. Jag suddar ut det här nu. Ni får komma ihåg vad det stod för något. Och vi skulle köra det här nu. Ta det minsta elementet i L respektive R. Tills en av de arrayerna är slut. Så jag skriver så här, while i är mindre än nl. För när i har blivit nl, då pekar ju den där då. Och då är det slut på element i l-arrayen. Och samma sak med den högra arrayen, så att and j är mindre än nr. När något av de villkoren inte längre gäller, ja, då är vi klara med antingen L eller R. Så, vad gör vi då? Jo, vi ska ju jämföra det och det elementet. Så, om L klammer I är mindre än R klammer J som är Johan, ja, då är det ju den där som är det minsta elementet.
Då ska vi kopiera den till röjen P. Eller fel, röjen A menar jag. Till i början då plats P. Så att om det var så, då skriver A klammer K. Får värdet en kopia av L klammer I. Så då har jag då kopierat biten där. Och då ska vi stega fram I till nästa. Där. Så I får värdet av I plus 1. Och vill man göra det C och kalla det C plus I eller något sånt, så får man förstås göra det. I annat fall, ja, då var det ju så att det var det första I R som var den minsta. Och då är det den vi ska kopiera istället. Så då skriver jag A klammer K är lika med R klammer J som är Johan. Och då är det ju J som ska flyttas fram till nästa element här. Så jag skriver J får värdet av J plus 1. Hänger ni med? Det minsta talet av nästa plats I L respektive R kopieras till originalplatsen A. Och sen måste vi ju stega fram K också, för nu har vi lagt dit någonting här. Så nu ska vi stega fram K så att den pekar på nästa, eller anger nästa plats. Så att efter hela if-satsen här så skriver jag K klammer, eller K är lika med K plus 1. Så då har jag flyttat fram den. Och den där loopen nu kommer att kopiera från L och R till originalröjen A. Ända tills en av L och R är slut. Och till exempel om vi har kommit så att I anger där. Och J anger den. Ja, det som är kvar att göra är att ta resten av den här rejen som inte var sluten. Och kopiera den. Och då kan vi göra två stycken while-loopar. Så länge som I är mindre än NL. Ja, om I, om den vänstra rejen L redan är slut. Ja, då är ju I här ute. Och lika med NL. Så att då kommer den här loopen direkt att hoppa ur. While-loopar är ju sådant att är villkoret falskt från början så hoppar man ur. Men om det finns element kvar I L, ja, då ska vi kopiera till röjen A. Så A klammer K tilldelas L klammer I. Och vi måste stega fram både I och K. Så I är lika med I plus 1 och K tilldelas K plus 1. Och vill ni göra det här I C då, så kan man ju skriva någonting I stil med A K plus plus tilldelas L I plus plus. Om man nu gillar kompakt kod. Ja, då har vi kopierat resten av L. Då ska vi kopiera resten av R också. Och det blir ju samma kod nästan, fast med R och J. Så while J som är Johan är mindre än NR. Så vad ska vi göra för något? Jo, A klammer K får värdet av R klammer J. Och så ska vi stega fram J och K på samma sätt som vi gjorde där uppe med I och K. Så J tilldelas J plus 1 och K tilldelas K plus 1. Så. Och det är hela merge. Ni ser att det blev ganska lång kod här. Jämfört med merge sort-funktionen till exempel. Men jag tror att jag förklarade I början då. Så att man hänger med lite. Att även om det är mycket kod så är det inte så komplicerat det man gör. Gör två kopior av vänstra respektive högra partitionen.
gå igenom, ta hela tiden det minsta elementet, kopiera tillbaka till original-Regino. Och sen på slutet då, det som är kvar av vänstra respektive högra partitionen, kopiera dit det också. Så, kommentarer. Eller är det för sent på eftermiddagen för det? Låt oss då gå över till Quicksort. Quicksort är ett försök att göra merge sort utan extra kopior, skulle man kunna säga. Tanken är, ska se om jag hittar mina exempel här. Tanken är att vi ska dela upp i två hela tiden. På samma sätt, eller liknande sätt, som merge sort gör. Men vi ska inte göra några kopior. Så låt oss titta på det. Jag ska sudda ut koden här. Låt mig skriva merge sort här. Det är inte så att jag har glömt att jag har gått igenom den, utan vi ska bara jämföra lite här. Jag har en array. 5, 13, 8, 2, 10, 6, 4, 9. Och då var det ju så att vi har sett merge sort delar upp i två. Den halvan och den halvan. Och så delar man upp i mindre och mindre bitar tills det bara är en kvar. Ja, det är förresten lögn. Varför ska man dela upp tills det bara är en kvar? Kan man inte stanna vid två eller något sånt? Ja, vi ska se, om vi hinner ska vi kolla lite på det på slutet sen. För det finns smartare sätt att göra det. Merge sort och vi vet ju då, som vi har sett, att håller man på delar och delar, så dela två log av n gånger. Det är ju därför som det blir en sån här n log n-algoritm. Quicksort. Vad vi gör, vi har samma, jag tar och ritar upp samma sak en gång till bara för att. 5, 13, 8, 2, 10, 6, 4, 9. Och vad jag gör är att jag väljer ett av talen i arrayen. Ofta någon i mitten. Man kan ta det första, man kan ta det sista. Man kan faktiskt ta vilket som helst. Och så gör vi en partitionering. Inte genom att göra kopior, utan genom att ta det där elementet och sen alla tal som är mindre än det elementet. Vi kallar den på engelska pivot. Som det svenska ordet är svängtapp eller någonting sånt. Alltså gångjärn som man vrider någonting runt. Och det man vrider runt är alla de andra talen. Alla tal som är mindre än 10, de kommer till vänster här. Det vill säga 2, 4, 6, 8, 9. 2, 4, nej 5 glömde jag. Eller vi tar dem precis i den ordning de står. 5, 8, 2, 6, 4, 9. Sen kommer 10 och sen kommer alla tal som är större. Så den partitionering vi gör, det är inte som i merge sort att man delar på mitten. Utan vi väljer ett tal mindre än pivot kommer före den och större än pivot kommer till höger. Då har vi gjort vår uppdelning. Och det där kan man göra genom att bara byta plats på de två och två. För vi bryr oss inte om att det blir rätt ordning. Vi bara, jag ska visa hur man kan göra sen då, men vi flyttar runt allting så att
allt som är mindre än pivotelementet 10 kommer före det, allt som är större kommer efter. Och sen gör vi det här rekursivt. Nu anropar jag quick sort rekursivt på första halvan, eller inte halvan, men första partitionen kan vi kalla det. Och på den andra partitionen, 13. Pivotelementet, 10, det ligger faktiskt precis på rätt ställe i rejen. För att alla som är efter det är större, alla som är före är mindre. Och det betyder att den ligger på exakt rätt plats. Så den behöver vi inte flytta någon mer. Utan jag anropar nu quicksort rekursivt för att sortera den mindre delen och den större delen. Och nu ser ni kanske vad ett problem med quicksort är. För till skillnad från merge sort som alltid delar på mitten, så vi är garanterade att efter två logaritmen av antalet tal gånger så är vi nere på ett element. Här så kan det bli snett. Har vi riktig otur att vi råkade ta 13 som pivotelement istället, då hade det ju blivit så att där är 13 och här är andra tal. Så att den mindre delen är alla tal utom ett och den större delen är tom. Och hur mycket har vi så att säga minskat mängden tal vi ska jobba med? Ja, om det här var Niklas stycken tal så är det här bara Niklas minus ett tal. Som vi sedan anropar rekursivt med. Så att i värsta fall så har vi bara minskat med ett tal. Och har vi nu riktigt otur att även i nästa varv så tar vi ett element som är antingen det allra minsta i hela rejen eller allra största i den här delen av rejen. Ja, då blir det också att vi delar upp den i två delar. En som är tom och en som innehåller alla de andra talen. Så i värsta fall nu, om det blir så här hela tiden, ja, då måste vi göra inte två log av en uppdelningar, utan nu blir det ju en som är Niklas stycken uppdelningar. För i varje gång här så minskar jag en med ett tills jag kommer ner till ett. Och då, i värsta fall, worst case, en stycken delningar. Och det gör ju att då får man en sån här kvadratisk. För ni kommer ihåg att merge sort blev en gånger log n. För att det är en stycken tal. Varje tal måste hanteras i varje steg. Men det är två log n steg. Här så är det ju fortfarande en tal som ska hanteras. Men gånger n. Så att vi får en tidskomplexitet på kvadrat. Så värsta fall med quick sort. Ja, kvadratisk tidskomplexitet. Det var inget bra. Men om man inte har en sån otur, om man för det mesta hamnar någonstans i mitten, det blir inte exakt uppdelat på mitten, men ungefär för det mesta, då blir det någonting som liknar två logaritmen. Så i praktiken funkar quicksort bra. Så, var var vi någonstans? Jo. Jo, vi kan ju ta det här också. Hur väljer man det här pivotelementet? Jag sa att man tar vilket som helst. Och ett sätt är att man tar ett i mitten någonstans, som jag gjorde här. Boken istället tar det sista elementet. Och det ska ju inte spela någon roll egentligen. Mitten, sista, första kan man ta också. Om nu rejen var sorterad redan från början. Ni vet att man kan skilja på fallet att det är slumpmässig ordning eller att det redan är sorterat. Insertion sort var jättebra om det redan var sorterat. För migranten behöver inte flytta sig då. Här blir det katastrof om det redan är sorterat. Om jag tar det sista elementet, för det är det största i hela rejen. Då blir det ju så att den högra halvan, större än pivot, ja, den är tom och den vänstra halvan som är mindre än pivot, ja, det är alla tal utom själva pivot. Och så blir det i varje steg då eftersom det är sorterat.
Så att worst case är när det är sorterat. För att komma undan det så kan man ta ett slumpmässigt tal. Mitten skulle funka rätt bra. Men man kan ta ett slumpmässigt tal. Till exempel, ja, man kör en slumptalsfunktion och bara får fram ett tal. Eller så kan man titta på, låt oss säga, mittentalet och de två yttersta talen. Och så kan man ta det av de tre talen som är i mitten. Med 5, 10 och 9 skulle jag välja 9 då. Så att det finns en massa sätt att välja det här. Men i boken då, och det som ni ska, om ni nu väljer att implementera den här och inte merge sort, så tar man det sista elementet. Det är det som blir pivot-elementet. Kan man ha program och söka själv efter något som är i mitten typ? Eller ja, då måste man ju leta en massa. Man kan bara sätta search och så söker efter. Ja, men om man ska leta igenom hela search, då blir det ju, då måste man... Ja, oh, någonting sånt. Jag tog liksom den och den och den för att ha dem utspridda på olika ställen. Var den sorterad redan från början, då är de tre minsta talen först. Och då kanske det inte är så bra att ta ett av dem, för då blir det också snedfördelat. Men en okej metod kan vara att ta en i min... För att det är ju en array, så att det går snabbt att hämta den platsen och sen jämför man bara och ser vilken som är i mitten där. Okej, låt oss då skriva lite pseudokod här. Och ungefär som en merge sort så kommer vi ha en funktion som heter quicksort, som är kort. Och sen kommer vi ha en funktion som inte heter merge men som heter partition här. Som är lite mer komplicerad. Den är inte lika lång som merge här. Men den är lite längre än quicksort. Så... ska vi se här. Jag ritar på nytt. Quicksort. Pseudokod för quicksort. Som förut så får vi arrayen A och P och R som är första och sista elementet som vi ska sortera, för att igen då, den här ska anropas rekursivt. Här har vi arrayen A. Vi har kanske en bit i början som redan är klar. Vi har en bit på slutet som redan är klar. Och här har vi då plats nummer P. Och här har vi plats nummer R. Och det är den biten vi ska sortera. Och if P är större än eller lika med R. Ja, samma sak som med merge sort. Då är vi ju nere på antingen ett element eller att P och R har passerat varandra. Så i så fall är vi klara. Då behöver vi inte sortera den, för att då är det bara ett element eller kanske till och med inget element. Men i annat fall, vad gör vi då? Jo, vi anropar funktionen partition. Och den kommer då att välja ett pivot-element. Och flytta runt allting så att ut ur det här kommer positionen som vi kan kalla för Q då, som anger var pivotelementet finns. Och till exempel om det var 10 som var pivotelementet och vi hade 13 där och alla de andra här. Ja, då returnerar den platsen här. Det kan vara ja, vad det nu är för nummer på platsen. Så det jag skickar med är arrayen A, P och R. Och så får jag tillbaka platsen för pivotelementet. Så att vad partition gör är alltså dels att den flyttar runt alltihopa och att den talar om var någonstans är pivotelementet. För sen när jag ska anropa quicksort rekursivt, ja, då har jag partition 1 här och partition 2 där. Det är de som ska sorteras sen rekursivt i nästa steg. Så då anropar jag bara dem. Jag anropar quicksort. Jag skickar med arrayen A. Och startvärdet, första platsen, det är ju samma P här. Och sista elementet som ska sorteras, ja, det är ju Q minus 1.
för att Q är pivotelementet. Q minus 1 är det sista elementet i den första partitionen. Partition 1 kallar jag den. Och den andra heter partition 2. Och så anropar jag quicksort igen för att sortera andra halvan. Ja, och första elementet är ju Q plus 1 efter pivotelementet. Och sista elementet som ska sorteras i andra halvan, ja, det är ju R då som var sista här. Så, det är hela quicksort-funktionen. Notera nu att vi behöver ingen merge-del som ska mergea ihop de här. För vi sorterar på plats. Vi sorterar på plats. Så att när vi så småningom har rekurserat oss ner till att det bara är ett element kvar, ja, då är det färdigsorterat. Och vi gör den här uppdelningen i så många steg att det blir bara ett element kvar. Och då är det färdigt. Då kommer alltihopa vara i rätt ordning. Så att efter quicksort första halvan, partition 1, och quicksort och partition 2, ja, då är hela arrayen färdigsorterad. Men det här är då den intressanta delen, partitioneringen. Och då ska vi ta och titta på pseudokoden för den. Går att göra på flera sätt. Låt mig rita upp en... Jag suddar ut den där och så tänker vi oss att nu kommer vi till partition här. Nu får vi en array som vi ska partitionera. Och som förut, här är A. Jag drar ut den lite grann här så att vi förstår att det finns saker här som vi inte ska sortera. Och jag skickar med, jag kallar det inte P och QR utan jag kallar det first och last. First och last. Där. Så, låt mig här borta skriva pseudokoden för partition. A, first och last. Ja, man kan kalla dem också P och Q och boken gör väl det tror jag, men för att ha lite... Jag tror det är alltså för att skilja den från de här P och Q och R. Och dels för att first och last är mer beskrivande namn. Och det brukar vara bra när man programmerar. Så gör vi så här. Vi väljer ett pivotvärde. Jag skriver pivot value. Och vi tar den sista då. A klammer last. Det här kommer att vara vårt pivotvärde. Nu kan man göra det här, som jag tror jag sa, på flera sätt. En variant är att man börjar från kanterna här och jobbar sig in mot mitten. Och när man hittar ett element som är större än pivot, så, eller fel, när man hittar ett element här som är större än pivot får det ligga kvar. Hittar man ett element här till vänster som är större än pivot, ja, då flyttar man det dit. Och samma sak härifrån. Har jag ett element här uppe som är mindre än pivot så ska jag flytta det hit. Är det större så får det ligga kvar. Det är en variant. Boken har en liten annan variant nu. Som verkar lite krångligare men som blir enklare kod. Har de lovat i alla fall. Och tanken är den här nu då. Att vi har startvärde. Jag delar upp det här i en
Eller jag gör inte sådär, jag gör så här istället. En low-del och en high-del. Och så jobbar jag mig framåt här i arrayen. Om ni kommer ihåg en insertion sort så hade vi ju en sorterad del av arrayen. Vi jobbade oss fram och gjorde en längre och längre bit sorterad. Här gör vi samma sak. Vi lägger dit tal som är mindre än pivot och tal som är större än pivot. Och så jobbar vi oss längre och längre bortåt här. Och då har vi en som heter last low. Det är alltså en plats i arrayen som heter last low. Det är det sista av de låga talen. De som är mindre än pivot. Och så har vi en last high också. Och till att börja med, ja då har vi ju inga vare sig low eller, så att, eller high. Så att startvärden för både last low och last high. Ja, det är ju före den första. Så det är first minus ett. För från början så har vi inga. När vi gjorde insertion sort så hade vi alltid det första elementet var sorterat. Men än så länge så har vi inget, från början har vi ingenting. Så att låt mig börja med att sätta den variabeln. Last low ska vara first minus ett. Då anger vi platsen för det här. Jag sätter inte last high till first minus ett, utan nu ska jag göra en loop istället. Ungefär som att vi hade en loop som insertion sort gick från sorted lika med ett till antal element minus ett tror jag det var. Så nu ska jag göra en loop. Jag ska alltså låta last high börja här och sen jobba sig iväg hela vägen tills vi kommer dit. Pivot hanteras separat. Och vi ska ju hela tiden ta nästa efter last high. Så att jag gör en loop som går for last high. Startar på first minus ett. Ja, det blir ju ett annat sätt att säga det, att den får också startvärdet first minus ett. Till last minus två. Och varför är inte? Jo, last minus två. Det vill säga, här är ju last minus två. För vi ska hela tiden titta på nästa element. Och vi behöver aldrig titta på pivot för att den specialhanteras. Så jag går igenom hela arrayen som ska sorteras. Från att last high är first minus ett till last minus två. Och if nästa tal efter last high, det vill säga här då, last high plus ett, den platsen. Om den platsen är större eller mindre än pivot, bestämmer vad vi ska göra nu. Så att jag skriver så här, om A klammer last high plus ett, om det är mindre än, och vi tar mindre än eller lika med, för att det kan ju finnas dubbletter här i grejen. Mindre än eller lika med pivot value. Som förresten ligger kvar här på sista platsen. Men låt oss, vi använder en separat variabel som heter pivot value som anger den. Och om nästa tal här nu är mindre än pivot value, då ska vi göra något. Om det inte är mindre, om det är större istället. Ja, om det är större än pivot value. Vi sa ju det att low-delen här, det är ett tal som är mindre än pivot. High-delen är ett tal som är större. Om här kommer ett tal x som är större än pivot, då hör ju det till high-delen. Och vad behöver vi göra då? Behöver vi flytta något? Nej, det enda vi gör då är att vi stegar fram last high ett steg. Så har då delen med högre tal än pivot bara ökat med. Och jag behöver inte ens stega fram last high-variabeln, för att
I och med att den är en for loop så stegas den fram automatiskt. Så att om x är större än pivot så får det ligga kvar. Vi gör ingenting. Vi bara räknar den också som en av de här högre talen. Men det intressanta är ju om den där if-satsen är sann. Det vill säga att det här talet x här, last high plus 1-platsen. Om den är mindre än pivot, ja, då ska den ju på något vis flyttas till low här. Eller hur? För den är ju mindre så att den ska vara i low-delen här. Och hur gör vi det då? Jo, det vore ju tråkigt att stoppa in den här. Där det första högre talet finns. Och sen flytta alla de andra högre talen. Det är en sån här jobbig sak att flytta en massa tal. Så det vi gör, som kan kännas lite fuskigt men som är enkelt, det är att vi tar det sista nu måste jag tänka efter så jag inte säger fel. Jag byter plats på det första höga talet. Och det här talet. För vad händer då? Säg att det pivot är som vi har haft förut, 10. Talet här är 9. Ja, det ska ju in här någonstans. Men om jag bara byter plats på det här första höga talet, det kan vara 13 till exempel. Och den. Då står det plötsligt 9 här och 13 här. Och då har ju det här blivit ett högt tal. Jag menar lågt tal. Så jag flyttar fram last low ett steg. Så att jag lägger det här talet som är mindre än pivot. Lägger jag nu här. Där det första höga talet låg förut. Men det första höga talet lägger jag här, så det blir nu det sista höga talet. Och sen lägger jag dit det här talet som var lägre än pivot här på den platsen som blev ledig. Och så flyttar jag bara fram last low ett steg. Det vill säga, ja, jag hittade ju ett tal som var mindre än pivot. Då ska mängden av låga tal som är mindre än pivot förstås bli ett större. Och det blir det ju. Jag lägger dit talet och stegar fram last low ett steg. Så, det jag gör. Om jag hittar mina papper här. Jag stegar fram last low till last low plus 1. Det var ju det som jag flyttade last low, så nu anger den där platsen. Och sen byter jag plats på den och den. Så att jag skriver exchange. Swappa alltså A, klammer last low, den nya, och A, last high plus 1. För jag hittat ett tal som är mindre än pivot, då ska det ligga bland de lägre. Så jag flyttar dit det till sist bland alla de lägre talen. Och jag bryr mig inte om vilken ordning de låga talen och de höga talen kommer i. Inbördes här så kan det vara helt osorterat. Det spelar ingen roll, för att när vi så småningom har rekurserat oss ner så att det bara är ett tal kvar, och då ligger ju det talet i ordning med sig självt. Och så kör vi då tills vi har kommit hit. I sista varvet i loopen här, ja, då är det den där som läggs på rätt ställe. Och då är det bara pivotelementet kvar. Och var ska pivotelementet vara? Ja, det ska ju vara mellan high och low. Mellan de låga talen och de höga talen. Så att allra sist här i min partitioneringsfunktion så ska jag ta pivotelementet och stoppa in det emellan där. Och igen då, jag vill inte stoppa in och sen flytta allting annat. Så att jag bara byter plats på det första höga elementet. Och pivot. För att det spelar ingen roll att vilken ordning de höga kommer. För att bara alla höga är till höger om pivotelementet. Så att
Det jag sist, gör sist här är byt plats, exchange. Och last som är pivotelementet och den första av de höga, det vill säga last low plus ett. Och allra sist så kommer ni ihåg att vi ville ha tillbaka platsen för pivotelementet. Så jag returnerar last low plus ett. Ja, det var mycket mindre kladdigt i mina anteckningar här, men... Jag tror att jag gjorde rätt i alla fall. Det vill säga, som vi sa från början, vi har vår array. Vi jobbar oss framåt här, har en lägre del med mindre än pivot, en högre del. Och när vi till slut kommer hit bort, ja, då har vi delat upp hela arrayen i lägre än pivot och högre än pivot. Och vi har... en gräns mellan dem där pivotelementet ligger som vi kan returnera till quicksort-funktionen så att den sen i nästa steg vet hur den ska anropa rekursivt så att den kan sortera de olika delarna, den lägre och den högre delen. Och igen då, det smarta här är ju att jag behöver ingen extra plats. Jag kan ha otur och det blir dålig tidskomplexitet, men quicksort är bra på det viset att jag behöver ingen extra plats. Och jag hade tänkt att säga någonting om ännu snabbare sortering, men det får vi ta nästa gång tillsammans med diverse matematik. Okej, slut för idag.